Men lägg den lite löst så har den chansen att gå ner ordentligt. Det jag vet är att alla kvigorna har lägre nummer än Darth Vader. Allihopa är mitt emellan där. Ja, det borde det vara. 90 skulle väl den kunna vara. Jag ska kolla. Det måste väl vara de dunfärgade där inne, va? Det där var också, eller? Det ser väl ut att vara en liten. Det måste vara hon som, undrar om inte det är Shmi där inne. Vid granen. Den minsta, den ska vi inte ha med oss. Var någonstans? Där, den som står där bakom. Ja, där stod den, ja. Ja. Men då är det ju de tre mitt. Nej. Där har vi 88. Och det är 88? Ja. Var liten den. Ja, jämfört med om man tittade på 92an där så är ju den större. Ja, och sen har vi, då är det de två dunfärgade, den svarta och den lilla söta där. Kan du gå in där? Vi brukar vänja av våra kalvar vid 8 månaders ålder ungefär. Highland växer lite långsammare än andra köttdjur och vi vill att de ska gå kvar med mammorna så länge som de behöver mjölk för att växa. Och vi har märkt det att vänjer man av dem till exempel vid ett halvår, då är det lätt att de stannar i växten och fortsätter att bli lite mindre. Sen vill vi inte att de ska gå för länge heller. Dels så kan de härma efter ett beteende som mammorna har. Om till exempel mamman är lite räddhågsen av sig eller så, så kan det smitta över på kalvarna om de går för länge. Tar vi undan dem och har dem i en liten flock där vi kan hantera dem nära och dagligen, så är det mycket lättare att få dem ordentligt tama. Sen är det också så att korna snart ska ha nya kalvar och då blir det mindre stök i flocken om fjolårets kalvar är borta. Sen ett par år tillbaka så tar vi kalvarna och har dem inne i några dagar när vi har vant av dem. På det viset så är det ingen risk att de rymmer och springer tillbaka till den andra flocken. Och sen efter några dagar så kan vi köra dem till en ny hage och då är de nöjda och glada med att ha andra kompisar att gå med. Och så skapar de en ny liten flock med enbart kvig då till exempel. För det är ju den andra viktiga grejen varför vi avvänjer dem. Det är för att vi inte vill att tjurkalvarna och kvigkalvarna ska gå ihop efter att de har blivit könsmogna. Vi får ju inte riskera att vi får några tjuvbeteckningar på de små kvigkalvarna. Highland växer ju som sagt var lite långsammare och det gör att vi vill inte att de ska gå med någon tjur det första året. Utan det är först när de är 2 år som de får gå med koflocken och tjuren. Så att de kan få sin första kalv när de är 3 år. Det är även en fördel att ha dem inomhus i några dagar så att man kan få riktigt nära kontakt med dem.
När de har gått då några dagar inomhus så tar vi och släpper ut dem. Och tjurkalvarna, de släpper vi ut tillsammans med den stora tjurflocken. Och det brukar inte vara några problem alls. De är så små så de utgör inte något hot på något sätt mot de stora tjurarna. Så de är bara lite nyfikna. Och sen efter att de har låtit i några minuter så blir det lugnt och fint i flocken. David mot Goliat. Kvigorna, de får istället bilda en egen liten flock. Ibland så har vi låtit dem gå med de tvååriga kvigorna fram tills dess att det är dags att de ska gå med tjuren då.